Cheers. Vad gott. Vilket är hela mun? Ja, den smäckte inte i munnen. Vad gott. Jag gnillade typ. Ja. Jag träffade henne. Ja, nu gör det. Det är så långt indiska frukter som... Det var bra. Gott? Ja. Stevie. Vad berättade du det? Det är i och för sig en pasta, tror jag. Om det ligger i fattiga. Jag sa att man dansa lite. Vad gott. Kan jag dansa lite? Kan jag dansa? Tror du det? Kan jag dansa, Linnea? Så det är på något ett märke på Lite höj på sockeret, eller hur? Kan jag dansa? tygelbröte. Det är bra. Yeah. Det är i högre kasta. Så det är bara kasta över fattiga och... Sånt system här. Jag kan jag komma på besök också. Det var gott. Det är lite gör det med Ja. Det